God kväll, måndag, 1 april. Jag har inte blivit lurad idag, det är jag väldigt tacksam över, utöver lunchen. Jag vet inte om det var ett aprilskämt egentligen. För det skulle vara kyckling i currysås med ris, men det var kyckling i... Vad heter det? Sån kokosmjölk. Det var lika gott det. Men när man har föreställt sig någonting och är så inne i det. Och sen är det liksom en maträtt som alla ska äta som har beställt den. Jag kan inte säga det som ett aprilskämt. Jag tycker det bara är ett dum grej liksom. För att om man nu liksom säger, detta ska vi ha och äta imorgon. Och så blir allting rubbat, men man blir helt konstig i huvudet. I alla fall jag. Men dagen har varit bra. Jag var i skolan. Var på DV då ju. Och var där hela min tid. Så check. Och sen efter DV hämtade jag 2 maskiner tvätt. För jag tvättade upp mina strumpor. Jag hann bara köra en gång. Det lät som att det var jättedåligt. Men det var inte så jag menade. För de nya strumporna luktar så pass mycket färg. Så jag ville köra dem en gång med bara tvättmedel. En gång med tvättmedel och sköljmedel nästa omgång. Jag vet inte om jag ska ha tvättmedel till strumpor. Men jag tycker att det blir lite fräschare i alla fall. Nu luktar de bara färg. Fast jag har tvättat dem en gång liksom. Men i alla fall, jag får ta det någon annan dag och tvätta upp dem. Och sen när jag kom upp så satte jag mig vid min dator och gjorde jag höll på att göra ett projekt på datorn. Och projektet kommer jag inte gå ut med vad det är för någonting. Jag är lite så att jag har precis påbörjat det. Det är jättejobbigt, det är så mycket känslor iblandat i det här. Jag satt och grät under en viss period i den här projektgrejen. Och ni som vet vad det är för någonting, jag kan ju knappt hålla tyst om det, för att det är spännande, det är jobbigt, det är psykiskt, det är fysiskt, det är allt. Men jag hoppas att det går ur vägen, för det är roligt ändå, för nu har jag ändå min dator. Jag har inte bara surfplattan. Så jag håller på med någonting där. Och tänker jag mer... Sen gick jag nog ner lite i depression och strax därefter fick jag lite ont i halsen. Jag har fortfarande ont, jag har tagit 2 huvudvärkstabletter faktiskt. Men det ska lösa sig. Det är piece of cake. Och vad var klockan? Nu är det snart 7:20 så att jag skulle snart hoppa in i duschen eller så väntar jag. Jag är liksom så här... Just nu, jag känner lite så att jag vill inte finnas just nu. Men i alla fall, allting löser sig. Vissa grejer får ta sin tid och lite så. Men jag har, men gud, snälla någon. Ostbågar kvar, jag har lite choklad kvar, jag har vatten, jag har kaffe, jag har det jag känner för att ha just idag på grund av situation. Och sen om jag mår dåligt i mitt projekt så får jag hitta någon annan lösning att liksom trösta mig med helt enkelt. Så jag ska inte fastna i denna runda cirkeln med gottis och unna mig. No way. vad åt jag idag? Jag åt köttgryta. Det var köttfärs. köttfärs.
soppa av något slag. Den är jättegod. Jag har tagit foto. Jag ska faktiskt lägga till en en Facebook-sida som jag har utöver, som jag kan lägga upp mina maträtter på. Faktiskt, det kan jag faktiskt göra. Både från DV och de jag har lagat själv. Och sen skriva lite vad, i alla fall när det gäller DV, vad jag tyckte om maten. Om det, nu är det skolmat, så det ibland så kan det fattas kryddor överlag. Och ibland kan det vara, inte jättespicy, men det är ändå kryddigt liksom. Så att lite så, notering och lite så här. Notering? Jag heter notering. Ja, skitsamma vad det heter. Men jag ska skriva den Facebook-sidan här nere. Jag tror inte att det blir någon länk, för jag vet inte hur jag gör. Men jag skriver i alla fall den. Och så kan ni söka den. Och det är en Linkin Park logga på där man kan sätta sitt ansikte på. Så att jag, så länge kommer jag använda den den loggan, vad heter det, framsida, ja, yeah, whatever. Så jag kommer att länka den här nedanför. Men i alla fall, ni får ha en bra kväll, så ses vi när vi ses, helt enkelt. Ha det!